här. Och så tar jag händerna. Sen hänger jag med. Ja. Ja. Ja, det tyckte jag också. Vad är det för... Det var egentligen två grepp hela tiden. Nej, det är bara två moment. Fast jag drog min korporat länge. Jag bara tvinnas ju hela tiden. Nu ska alla säga det bara. Ja, ja, ja. Det var jättetråkigt när de var ganska fult. Jag vet inte om du ska dra en matlängd. Så det är precis, det var det där jag aldrig har kommit på. Där jag knasar lite. Just det. Han har snöd bland annat. Två enar. Ja, vad snyggt. Det är lite ljud. Applåd.